Nu ska vi berätta om vad det är vi gör för någonting. Vi håller ju på och jobbar fram ett föräldraskapsstöd. För alla föräldrar. I hela Värmland. Ja. Som har barn mellan 0 och 18 år. Ja, ja, det har vi redan berättat och nu berättar vi det igen. Ja. Och vilka som kan använda det då, tror ni? Kanske på en träning, om man håller på med någon idrott. Ja. Eller kanske på en skola. Eller på en arena. Ja. Eller en förskola. Eller en familjecentral kanske. Eller till och med på gymnasiet. Eller på en skola. Ja, på en skola. Kanske en skola som ni går på. Mm. Det finns många skolor i Värmland som skulle kunna använda det. Och det gör vi tillsammans med jättemånga kloka aktörer. Hjälps vi åt att ta fram det. Mm. Och när tror ni att det kommer då? Vi hoppas på att det kommer så att det är klart till nästa år. Kommer snart. Ja, kommer snart.